Ni som står här heter Klimatalliansen och vi tycker att det är viktigt att redan nu börja prata om ett val som kommer komma nästa år, nämligen EU-valet. Och om ni läser Sydsvenskan så kan ni se en artikel på debattsidan som vi har där idag, där vi talar om varför vi tycker att det är nödvändigt att få så många som möjligt som är engagerade i klimat- och miljörörelsen att också ställa upp. Vad folder? Klimatalliansen ställer upp i EU-valet. Vi är väldigt oroade över det här glappet som är mellan politiken, den etablerade politiken och den engagerade klimat- och miljörörelsen. Pontus Bergendahl heter jag. Vi kommer från Klimatalliansen och vi ställer upp i EU-valet. Och det är därför vi har en presskonferens idag. Och detta EU-valet kommer bli lite speciellt för att det är inte vi som ska sitta på listorna, utan vi upplåter alla platserna på våra listor till klimatrörelsen. Så det är klimatrörelsen som kommer bestämma vem som ska sitta på listorna. Och det gör vi för att vi vill fördjupa demokratin. Som ni säkert känner till så har vi inte bara en klimatkatastrof som drabbar oss, utan vi har också ett politiskt haveri som är grundat i demokratisk underskott kan man säga. Så därför så vill vi i Klimatalliansen inkludera folk som är engagerade i klimatet, inkludera forskare, inkludera alla andra som inte är partipolitiskt bundna att få en möjlighet att komma in i EU-parlamentet.